böckerna. All den gudomliga kärlek och frihet som utgör detta kosmos strömmar till mig och genom mig. Det informerar mig och vägleder mig. Tack. Jag ska ta upp en grej som jag har funderat på ett tag. Men så fick jag en fantastisk PM, en fråga från Paula. Jag ska inte läsa hela frågan, en lång. Undrar om du kan göra en filmsnutt om ett ämne som jag tycker ställer till det för många. Det handlar om det man får med sig som barn och hur det påverkar oss i livet. Jag läste inte hela frågan på långa vägar, utan jag förstår ämnet. För jag har funderat på det. Hur mycket det gör med oss. Vad det gör med oss. Med det vi tar med oss från start. All kärlek. Vi ska veta som jag ser det. Som jag ser det. Du vet, det finns... När jag var liten så sa jag alltid, så här är det, sa jag. Och så berättade jag hur jag påstod att jag tyckte. Och så blev jag lite förvånad över att folk, jaså, är det så? Ja, men herregud, det är ju som jag ser det. Och sen så har jag försökt förtydliga, så som jag ser det, så i min värld. Och så träffar man på folk, jaså, är det så? Jag hade ingen aning, ja men då så, då vet jag. Det är fortfarande som jag ser det. Det är fortfarande min värld. Det är fortfarande min bild av alltihopa. Jag vill att du ska hitta din bild. Så ibland har jag blivit förvånad över hur folk tar mig på allvar. Hur som helst. Det tar... Någon minut eller några minuter för en man att göra barn. Det tar i regel 9 månader för en kvinna att göra barn. En väldigt viktig period för en människa. När man, hur man startar sitt liv. Det kroppsliga livet. Men vad har jag gjort innan? Innan när den här proceduren... Konceptionsögonblicket, spermien träffar ägget. Där tar spermien med sig DNA, kromosomer, i regel X och Y från mannen och X och X från kvinnan, i regel. Där händer någonting. Det händer någonting i konceptionsögonblicket, så träffas dessa två konstellationer, celler och biologiskt, kemiskt, elektromagnetiskt, så händer det någonting. Det är celldelning som ökar i både takt och mängd. Fördubbling hela tiden. 2, 4, 8, 16, 32, 64. Snabbare och snabbare. Och så bildas det former. Form är en förkortning av information. För all energi innefattar information. Spermien, ägget innehåller information. Och informationen som den delar blir information, och detta är information, och jag äger en form som kommer ur den första informationen. Ett frö äger en information som ju avgör om det blir en tall eller en tulpan. Ett frö, en tulpanlök. Hur som helst, ett frö eller en lök eller en
innehåller information som avgör vad det blir när den väl tillåter sig växa, tillåter sig bli. Det är en sån extremt komplex situation så att naturen är ett evigt under. Ett evigt under. Mirakel sker konstant. Konstant hela tiden sker mirakel. Det sker mirakel hela tiden. Och höll jag på att komma in på något helt annat. Förstå om du skulle uppskatta varenda mirakel som upplevs hela tiden. Informationen ligger i allt. All energi äger information. Hur som helst, det finns så mycket som helst att återkomma till i dessa ämnen. Konceptionsögonblicket avgör någonting för dig, för din kropp, för ditt psyke, för ditt sinne, för din energi. Det innehåller information från din pappa och information från din mamma som skapar någonting. Inte bara att jag fick den näsan och de öronen. Utan även det sinnet, det tänket, den förmågan att hantera det som kommer in, övrig information, det lugnet eller den stressen, den drivet eller den uppgivenhet, vad som helst, vilken allt det där informationen ligger där. Vi tar med oss väldigt mycket från våra föräldrar. Och sen säger vi ju då ändå att vi alltid skapar vår egen verklighet. Och vi säger så, vi säger så. Och du vet, det finns ju inget. Det här är ju en idé. Det är en idé. Det är ju en idé om att göra det. För att för mig, när jag säger vi skapar vår verklighet, jag skapar den. Det ger ju mig. I mig ger det känslan av att vilka möjligheter jag har. En annan människa säger, om jag har skapat allt det här, fan också vilken idiot jag är. Eller sånt ansvar vill inte jag ha. Eller hur kunde jag bära mig och så illa, du vet. En del kanske får en väldigt negativ, obehaglig känsla av att veta att jag är medskapare till allt som händer. Och för mig så blir det bara wow, skitskönt. Så därför så håller jag kvar i den känslan, i den idén så att säga. Men konceptionsögonblicket ger dig information, ett frö i en cell som bildar någonting. Det tar några minuter för en man att reproducera sig själv. Och det tar i regel 9 månader för en kvinna. Vad händer under tiden? Jo, den här kvinnan som har den här eviga celldelningen, som har ett eget liv. Hon mår på olika sätt under tiden, under de här 9 månaderna. Hon är på olika sätt under de här 9 månaderna. Det händer otroligt mycket i en kvinnas liv under de här 9 månaderna. Och hon, det hormonella systemet i den kvinnan är ju i full fart. Och du har ju sett på tonåringar när hormonerna sprutar hur jävla knasiga man kan bli. Hur korkad du är. Och du vet, grabbar kan ju utsättas för enorma risker när adrenalinet skjuter fram. Och kvinnor blir inte alltid så kloka de heller när östrogen och progesteron forsar igenom. Hur som helst. Under dessa 9 månader som den här varelsen blir,
så kan ju inte den här varelsen känna speciellt mycket annat än vad modern känner. Intryck, adrenalin, kortisol, alla hormonella påslag som sker i den här modern. Det emotionella, energetiska faktorer. Det centrala nervsystemet som bara bo-ba-bo-ba hela tiden. Det är klart att det är påverkan. Det är klart att detta är påverkan. Det är klart att detta spelar roll för en människa. Det är klart att det gör. Jättemycket så. Jag gick en kurs hos en man som heter Bart Smith. Han är jätteduktig på anamnes, eller diagnos. Han använder kinesiologi eller bland annat. Han har väldigt stark intuition. Men jag har gått utbildning hos honom. Och då kom jag... Vi skulle ju gå fram där och han skulle ju få visa då. Man håller ut en arm och sen så tänker man på någonting. Och sen så märker han svaren. Och jag... Det här var många år sedan. Och jag sa det att jag undrar varför när jag kommer in i relation efter ett tag, efter en period, så känner jag mig förminskad och för... Och styrd och kanske begränsad och världen krymper. Och sen så kom han fram till någonting som var väldigt intressant. Och han sa då det att du ska prata med din mamma om det. För att det är inte din känsla, det är hennes. Under tiden hon bar på dig. Och jag åkte hem då efter den här kursen och pratade med min mamma och sa hur mådde du, hur var det under tiden du var gravid med mig? Och hon berättade exakt. Exakt. Exakt som jag kände mig. Som jag kände mig. Före detta. Hon berättade exakt som jag kände mig efter en period i en relation. Och vad lärde jag mig av det? Och då ska vi veta det. Att innan vi kommer in, innan vår själ, innan vårt medvetande kommer in i detta reproducerande, detta producerande av oss själva, den biologiska effekten, den elektromagnetiska effekten som försiggår i kvinnan under dessa 9 månader innan mitt medvetande kommer in, så har jag ju i min värld valt mina föräldrar. Jag har valt min situation eftersom jag vill se det så att jag skapar min egen verklighet. Då har jag alltså valt mina föräldrar, jag har valt den här kvinnan, jag har valt förutsättningar. Jag älskar ju den idén, va? Jag gillar ju den idén om att jag är medskapare av den verkligheten. Jag har valt henne. Och hon berättar exakt så här kände jag när jag gick med dig. Och hon berättar precis så som jag upplever det. Och det var ju fantastiskt, va? Och då får jag hantera detta på något sätt. Då får jag ta hand om det på något sätt. Och då är det så här. Att det innebär inte att jag. Även om jag har levt i den känslan. Och då också har påverkat mina relationer. Jag har avslutat relationer. Med en känsla som kanske inte var min från början. Jag har avslutat relationer. Med min mors känsla. Det har alltså påverkat mig. Så det har tagit till mig. Jag har alltså gjort det till min. Och gjort det till mitt problem.
då har jag en möjlighet att hantera det här på olika sätt. Antingen så är det det jag valde som jag också ska lära mig någonting. Jag ska lösa det. Jag ska erkänna det som mitt problem. Jag ska ta till mig det och jag ska hantera det. Kanske är det så. Men tänk om det är så också att jag tog den situationen. Jag valde det, den starten, för att lära mig att släppa taget om det som inte är mitt. Tänk om det är så. Tänk om det är så. Det här är en reflektion över vår start i livet. Och jag kommer tillbaka till det här ämnet flera gånger. Jag har ändå tänkt att jag inte skulle göra allt för långa filmer. Och jag vet att skulle vi vända ut och in på hela det här ämnet på en gång så är det en 2 timmars film, och det, så hade vi inte. Det orkar vi inte just nu. Jag orkar, men jag tänkte att jag skulle sticka upp det. Så vi avslutar här. Tack. Jag älskar dig.